وبيف طول بلس كهونا نصري فم ودي بسار مات فو اكس سلتر مفيرا اللي كما اي بارنتس اللي كما ترتي فم Om vi löser den, det finns två sätt att lösa den. Jag ska skriva här. 2x subtraherar med 4 i parentes är lika med 35. Först ta metoden. Vi multiplicerar in. Så 10x subtraherar med 20 är lika med 35. Och sen gör vi som vi brukar göra med allmän lösning. Så har vi 10x är lika med 50. Dividerar vi båda led med 10. Så har vi x är lika med 5,5. Det andra sätt är att ni kan dividera direkt med 5. Därför 35 är delbart med 5. Det kan ni göra direkt. Men om det inte är delbart, det är lite svårare. Men just nu är det delbart. Så 2x minus 4 är lika med 7. Så om vi subtraherar båda led med, adderar båda led med 4. Vi subtraherar, adderar. Där är 2x är lika med 11. Och dividerar vi båda led med 2 så får ni att x är lika med 5,5. Det är exakt samma. Ja, det är begränsat bara den här. Det blir lite svårare när den vänster. Högerleden är inte delbart med den som ni vill dividera med. Okej? Okay?